Stockholm. God morgon, god morgon. Nu är det fredag. Och jag kom ihåg och Benjamin kom ihåg. God morgon, god morgon. Och det vi glömde igår. Välkommen till Naturliv i Norr. För vi tror att vi missade det, annars tar vi det igen. Vi vaknar nu, klockan är vid 8:30 på morgon. Det har regnat av och till hela natten. Tarparna som jag satte upp igår, de låste ner i natt, så jag var tvungen att gå ut och packa in allt i bilen. Men nu skiner solen och det fläktar, så nu håller jag på att lägga upp allting så att det får torka. Sen ska jag riva ut allting i bilen för att organisera upp lite bättre. För som det ser ut nu så är det bara rörigt. Benjamin ligger fortfarande kvar i tältet. Där. Han har ätit frukost. Och det ska väl jag också göra sen. Jag har fått ordning på allting. Men jag tänkte att det här är viktigare. Ifall att det kommer regn så har man gjort bort det. Torka upp alla kläder medan solen är. Och få städa upp lite grann ifall att man måste göra någonting i bilen. Så vi ses sen. Det kan ju hända att vi får regn. Så nu måste jag skynda mig in med allt bilen. Det har varit väldigt mörkt på himlen. Och det blåser hitåt så... Risken är ganska stor. Vi ser det borta också. Och det kommer hitåt. Så jag ska packa in allt i bilen. Jag fick ett meddelande av Danne. Jag vet inte om jag sa det, men han sov på någon parkering här ovanför. Så vi får se om han kommer hit. Vi kan nog inte fara härifrån och dra ihop tälten först om man torkar i alla fall. Så jag ska lägga ut sovsäcken och det nu när morgonen här passerar. Så där, nu har Danne vaknat, så nu ska vi titta på ett sånt här hus där man kan köpa våfflor. Men vi vet inte hur mycket det kostar, så vi kanske inte köper någon, men vi ska titta. De är lite för små, Benjamin. De måste ha större. Fan, de var för små. De blåa ska ni ha. Ja, men jag kan ta våfflor lite. Här. Kolla om de passar. De ser ännu mindre ut. Ja, jag har oss. Jag drar av med buggarna. Det var fint där. Ja, det verkar vara för små. Ja, det kan nog vara så. Ja, men det funkar inte där vi... Nej, de är för små. Eller? Ja, de är för små. Ta bort dem. Jag är som då. Nu har jag varit och köpt fiskekort. Så nu kan vi fiska hur mycket vi vill. Oj, så fint. Där bak i det fjället är salt och lukta. Så jag vandrar upp på de där fjällen. Jag har varit där bak i och vandrat. Jättefint. Jag ska stanna här och ta någon foto. Så vackert.
gällarna bak. Ja, så jag vill bara få vandra. Nu. Men inte just nu. Så nu ska jag gå tillbaka till Benjamin och Danne. För nu har ju han som sagt kommit som ni såg. Han hade kommit efter rätt i natten. Och parkerat på ett annat ställe. Så nu ska vi se vart vi ska fara. Och vi ska slå läger. Nu kommer jag. Här har vi ett som går att äta. Det var färdigt. Men de andra är inte färdiga. Så där, nu har vi slagit i förläggning. Det blåser ganska mycket nu ikväll. Där de här nya har kommit, det var ju vi igår. Men det lutade lite grann. Så nu har vi ställt oss en bit upp. Och Danne har sitt tält där för hunden och han. Och här har jag våra tält. Min lilla urgrill, den är lite för liten, men det funkar att göra korv på. Ja, nu ska vi gå och fiska. Oj. Kom igen då, Harren. Jävlar, försöker lära sig för att fiska. Har du? Ja, den där var fin. Jädrar. Ja. Den var fin. Ja, den här. Han är stor. Här har ni Benjamins lilla harr. Så fina. Vet ni vad de här heter? Får ni gärna skriva det. Nu är vi och flugfiskar igen. Kolla himlen. Solnedgången. Wow. Vacker. Vad sa du? Jag ska kasta långt. Inte jättelångt. Nej, men du är längre än mamma i alla fall. Jag flugfiskar. Jag har inte fått någon, men Benjamin har fått en harr på sitt drag.
halv. Då är tre. Klockan är 7:30. Så här ser det ut ute. Mulet, men fint. Lite så. Lördag hela dagen. Visst är det lördag idag? Jo. Det är helt dag och vind. Så där, nu har vi packat ihop lite grejer. Vi har kvar tälten och allting, men vi har packat in saker vi är rädda om i bilarna. Och ska nu bege oss och Benjamin ska få se på helikoptrar. Och sen så... vad skulle vi göra sen? Jo, vi ska väl för att gå eller fiska. Vi får se. Hej! Får du följa med och ta vatten? Det är jättefint här uppe. Jo, men inte tänker jag gå dit upp för att hämta vatten. Det fanns ju här. Nej, men här. Stigen går ju här. Den är ju här nere. Det var ett skoj, Billöma. Blä. Nu ska vi visa Danne platsen jag brukar hämta vatten på här uppe. Det är jättefint. Kvar telefon. Fick du något? Va? Det är fint. Fint! Ja, jag är fint. Ja. Tillbaka vid tälten och ska göra käk. Så jag och Benjamin ska äta hamburgare. Här har vi hamburgers. Grillomi. Benjamin vill inte ha det. Så han får skivade sån här hamburgerost. Och så har vi brorsbröd. Och så har jag halloumi och så har lök. Det här blir smaskens. Och så har vi två grillar igång. Åh, det kommer regn, Danne. Regn. Det kan ha passerat. Ja, vi kan ju hoppas att det gör det. Så det är våran kväll nu. Vi får se om vi hinner fiska nu innan regnet kommer. För de hade ju faktiskt lovat regn. Och det ser ut så lite hotfullt ut. Men... det är bara att ta det för vad det är. Vi har ju tälten att vara i annars. Hej, hej. Nu har vi våra fiskar. Klockan är strax över 10:30 på kvällen. Det har börjat regna. Och åska. Där borta är det ljust, men ovanför oss är det ganska mörkt. Så jag vet inte riktigt var åskan är, men här borta någonstans. Benjamin har gått in i tältet, jag ska snart gå in i mitt. För man vill ju inte bli sjuk. Blöt och sjuk. Så antingen så gör jag så att jag går ner och tvättar av mig nu.
hela mig. Och så kryper jag ner i sovsäcken. För det är inte kul att vara ute när det regnar. Så jag får se vad jag gör. Men det här är väl allt för idag. Så vi ses imorgon. Så säger vi. För nu är jag trött i huvudet. Ha det bäst. Bye bye.